Då, mina damer och herrar, så ska vi efter dessa vänliga toner ta och titta på någonting som är lite mera skräckinjagande, har jag en känsla av. Ja, bedöm själva. Det här är väl kusligt. Till någonting riktigt, riktigt spännande det. Ja. Och vem är det som skrämmer oss på det här viset nu då? Det här är alltså Peter Borg som jag har fått hit till studion. Mannen som har ställt till med de här kusligheterna som vi såg här. Vad heter den här filmen? Den här filmen heter Scorched Heat. Ja. Och en film som vi spelade in för ett år sedan här i Malmö. Och vissa delar också faktiskt i Dallas i USA. Har ni varit över i Dallas i USA och spelat? Ja. Ja, och vilka är vi? Vi är Cobra Produktion här i Malmö. Och det här är alltså vår första långfilm som vi har gjort. Och vi är även nu igång med en andra produktion. Den går på biograferna nu då, den här filmen? Nej, men den släpps på video i dagarna. Och, så ni filmar detta på video alltså? Nej. Det är inspelat på film alltså. Och den har alltså visats... bland annat på en mässa som heter American Film Market i Los Angeles. Och aha, även på Cannes-festivalen. Och det betyder att du har sålt den här filmen utomlands? Ja, den här filmen är såld till 25 länder cirka och släppt nu i Sverige. Hur gör ni då? Har ni dubbat den då? Till de andra språken? Nej då, de pratar engelska i filmen. Själva historien handlar om en svensk som återvänder från USA för att besöka sin gamle vän som har fått... vissa allvarliga problem. Ja, det verkar så. Ja. Var det han som hade problem i källaren? Ja, det är han som återvänder från USA, som ni såg här. Ja, och så var han träffa vännen med gevär i handen då, eller? Jo då, visst. Vi ska väl lite avslöja handlingen kanske? Nej, det tycker jag inte, utan jag tycker man kan hyra den här filmen och se den istället. Det kan man göra lite var som helst i alla... Oja, de flesta videoaffärerna i Malmö kommer ha den. Är det senaste det här att man gör filmer för att sedan hyra ut på video? Ja, om det... Är det rätta vägen idag? Ja, om det är det senaste vet jag inte, men jag skulle säga som så här att det är ganska ovanligt att man i Sverige producerar film för i huvudsak då den utländska marknaden. Ni har ju största marknad i utlandet? Ja, visst. Den är ju alltså såld till 25 länder. Mm. Och det är ju inte vanligt att svenska filmer säljs till så många länder. Gör ni det här på spekulation först då, eller hur får ni den finansierad? Just det här, den här filmen är ju så att säga ett beställningsuppdrag. Aha. Från Cobra Production då. Ja. Där vi sedan mera är anställda.
rysare, är det det som det ska vara nu eller gör ni andra produktioner också? Just nu är vi igång med ännu en rysare. Snarare en spöktriller kan man väl säga. Men vi har väldigt många projekt som vi nu ligger och väntar på. Vi vet inte alls vad vi ska göra efter den, men det gäller ju att ligga bra till i planeringen så att man vet vad nästa film ska bli. Ja, det förstår jag. Är det trångt på filmmarknaden? Är det många som håller på med detta? Eller? Det är väl inte så värst många som egentligen håller på med film, långfilmsproduktion i Sverige förutom då SF och de andra större bolagen. Däremot så är det ju väldigt många som försöker slå sig fram på olika sätt. Är det en fördel nu att göra det på vanlig film än att göra det med, som en videoinspelning? Ja, absolut. Alltså, det är ju ingen spelfilm knappt som produceras på video. Eftersom det kan inte hålla den kvaliteten som krävs för en internationell marknad i alla fall. Och du är regissör för detta. Vad är din bakgrund då? Min bakgrund är ju att jag själv har gjort filmer tillsammans med mina två kamrater Johan Danelius och Anders Jönsson. Vi träffades på gymnasiet och började producera film tillsammans. Då på den tiden på Super 8. Aha. Och med våra vänner i huvudrollerna. Aha. Och sen har det växt och växt efter vi har jobbat på TV allihopa och sysslat med film i olika sammanhang. Har du varit framför kameran också eller? Det har nog hänt, ja. Det får man lov att göra kanske i sådana här sammanhang. Ja, det tycker jag. Vad har ni för skådespelare nu i den här filmen då? Är det professionella skådespelare eller? I den här filmen så har vi två skådespelare som två av dem medverkade i tv-serien Lackalänga. Den heter Martin Brankvist och han har även skrivit musiken i den här filmen. Aha. Och Barbro Brinklund som kommer från Lund som också medverkar. Och i den tredje huvudrollen ser vi Harald Treutiger som till vardags verkar som reporter på Sydnytt här i Malmö. Lite annan sysselsättning. Han kanske har skådespelarbakgrund. Ja då, oja. Det har han. Och det är väl viktigt i sådana här sammanhang. Jag menar, man kan inte bara arbeta med amatörer utan man måste väl ha lite professionella skådespelare. Oja, visst. Behövs. Hur långt siktar du då? Jag siktar ganska högt. Det gör jag. Men ta ett steg i sänder. Så man inte rusar iväg. Och den ni arbetar på nu, när kommer den? När den är klar, ja. Förhoppningsvis i april någon gång nästa år. Och ni hjälper Filminstitutet också? Eller? Nej, den här produktionen görs helt utanför dem. Alltså. Det gör det. Det behövs inte? Nej, vi behöver inte det faktiskt. Det låter ju skönt. Ja. Så nu kan man alltså gå ut i vilken videobutik som helst och hyra den här? Det kan man, ja. Ja. Och sen kommer nästa, och då är det bara att hyra den också på video. Ja. Och det är möjligt att den släpps på biograferna här i Sverige. Och den har du redan sålt i utlandet också kanske? Nej, den är knappast så redan. Vi har inte ens börjat inspelningarna. Man kan inte sälja dem innan de är färdiga inte? Det händer. Ja. Men vi har valt att inte göra på det viset. Ja, jag får väl önska dig lycka till och hela ditt gäng med detta. Vi ska väl lägga namnet Kobrafilm på minnet då. Det tycker jag. Vi får väl se mycket av er så småningom. Det tror jag. Ja. Lycka till. Tack så du ja, du kan gärna sitta kvar här om du vill en stund för att jag vet någonting om hästar. Du får fråga min mor, hon är specialist på det där. Men tyvärr så, jag kan ju inte stå till tjänst. Det kan du inte? Nej. Nej. Nej, vi ska nämligen förstå dig ge ett litet tips här för vad man ska spela på. Förlåt mig. Vi ska visa en bit till. Ja, innan vi går över på hästarna, förlåt mig. Innan vi går över på hästarna här, jag ska väl inte gå händelserna i förväg. Hästar har ni inte med i filmen nu? Det kan jag inte minnas, nej. Det kan du inte minnas, att det fanns några. Då ska vi se vad det fanns för någonting då. Vi ska se ännu en liten bit en liten bit av den här filmen innan vi går vidare till hästarna. Så är ni riktigt rädda av er så håll för ögon och öron.
action saknas ju verkligen inte i den filmen. Så det där är väl någonting ni ska hyra om ni vill ha en riktigt rysande och spännande kväll där hemma. Så passa på, vi har ju videouthyrningar alldeles i närheten här, så ni kan säkert få vara med om detta. Ja, jag pratade om att vi skulle, eller sa att vi skulle prata om hästar. Och det ska vi göra nu. Vi hade tänkt att ge ett litet förslag till V65. Om ni...